Då gick han lös på baron. Och med vad tror ni han gick lös på baron? Vad herre? En lampa! Hur kan människor göra så? Och sen, det är nog bak min rygg, en fyrfotad lopp, liten lus, som flyger in genom fönstret och har fräckheten bita i mitt ben! Vem? Säg? Patou! Nej! Jo! Deo! Patou! Då stör hans gård, förgör hans katt, eller vill ni ha ett tupp tillbaks? Nej, vi hatar sop! Vi hatar nog! Och mitt ben, det blir nog så hemskt bra igen. Om den tuppen... aldrig går! Vi hatar sol, vi nästan dog. Vi hatar tuppen, han haver galet nog. Har galet nog! Vi hatar dan! Tuppen, han galer aldrig mer. Han har galet nog. Aldrig gal han mer. Twiddly-dee, snart har de slut. Snart har de slut på batteri. Sen kommer vi. Nej. Jo. Mina herrar, flyg ner och bjud med de små på middag. Vi här i nattens brödraskap och vi vill bjuda er till middag. Det är mängden av mat och blir så gott, för vår mat är du. Vem? Jag? Ja, du. En liten picknick ska vi ha och tänk så bra ni kunde komma. Vi älskar er allra mest, till fest. Nu är det dags, kära gäster. Det är dags. Tra-la-la-la-la, för fest. Tra-la-la-la-la, hugg in. Säg, ge mig fläsket. Till mig. Ett ypperligt svin. Oh, no. Oh, yes. Gentlemen, go down and invite our friends to dinner. We are the creatures of the night and we invite you all for dinner. Time's up. How sweet. Let's eat. Please, pass the pork. To me. Excellent, gentlemen, excellent.